Vai, Kip! Vai, Colas! Här slår lite hårdare. Nej, jag vill inte göra det här. Men det kommer sen. Det är för tidigt. Han sjunker hela matchen. Ja, Annie. Va? Thomas! Laukka meinhät yksi. Jaha, sär! Nu kommer Paavo in. Paavo! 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 De är inte mycket. Oh. Hej Martin! Du spelar bra de här. Martin och Janne där. Röda är en för mycket. Är de? Ja. De är 11 utåt det då. Såja. Är de där? Ja. De säger till då. Röda är en för mycket! Röda, ja. Men för mycket röda! Ja, men för lite. Han kom igång på de målarna. Nu kommer vi. Hilding åker kryssa på det här. Vad stäcker? Han var det. Du var nej. Nej, jag är inte. Nej, vad gör du nu för tiden?
Är den inte det? Ska du snälla skasta? Söka på röda. Ja, där är han räknar ju. Ja, han är redskan. Egna är ja, nu kommer den röda knappen där nere. Här nere. Lyser det rött. Ja, ja nu lyser det rött. Ja, där är han ju på. Så trycker jag. Vad filmar du? Är på nu? Ja, parka! Uppa! De hittar ingen visselpipa, men domaren kan blåsa i näret. Har du något highlights? Kriste? Ja. Ja. Bravo! Bravo! Passa o tamá! Ja, så det är två. Ja. Så är det bra.
Lasse! Hei hei hei! Skjut bara! Paavokin on vaktaan jo molta. Tori saa edes vähän molta. Joo, Paavokin vaikka. Molta. Kolme kauheita pakkia. Siellä. Ääri tuo. Ai äsken oli. Lisä! Joo! Hyvä hei! Heikot jonne. Hyvä! Se joutuu varmaan heti pelaamaan. Hyvä Heikki! Nyt me tumman! Janne! Janne! Häppi hymdomme! Hyvä te! Men vi hade ju jättedålig fart på det. Ja, inte. Kom igen Thomas! Hyvä Hasse! Hyvä! Ja.
Trivas se! Upp, upp, upp! Kämpa! Hyvä! Det är bara att trycka. Pelle.